att sätta på mig min mikrofon. Jag har en liten fin mikrofon som gör att ljudet blir bättre. Nu ska vi se. Min lilla mikrofon, jag ska fästa den här tror jag. Oj oj oj. Ska man ha en sån här liten dutt på så att ljudet blir bättre. Är det någon som hör mig tro? Hej Ravnar, vad kul att se dig. Men nu vill det inte. Nu kanske det låter jättemycket i era öron. Så tror jag. Är det inget ljud? Hallå? Hör ni mig? Hör ni mig? Jag ska se ifall jag hör mig. Hallå? Hallå? Yes. Hallå? Yes. Så, nu. Välkomna. Idag har jag en fusklapp. Allt det här tänkte jag prata om idag. Men jag måste faktiskt först visa en sak. Hej från Brasilien och Agatha. Alltså ni är jättemånga. Jag har inte riktigt hunnit läsa. Jag har precis skjutsat min man till backen. Det är helt fantastiskt väder här. Och helt fantastisk utsikt. Det här är från mitt fönster. Och här ser ni backarna. Ni ser fjällen. Jag ska se om jag kan gå lite längre hitåt. Här är det en backe. Där de åker skidor. Man kanske till och med kan se någon skidåkare här. Ja men vad bra. Radio Garden tipsade jag om. Här ser ni vad otroligt vackert jag bor. Så idag är det inte så kallt. Idag är det 3 grader kallt bara. Ja, och sen så fortsätter jag. Här är en tavla som min man köpte eller min mans mamma köpte. De här kommer jag ihåg. God middag Stefan och alla som kommer in. De här kommer jag ihåg för de hade vi hemma hos min mamma och pappa när jag var liten. Här har vi en termometer. Det är olika tyngd på de här så det är olika densitet vilket gör att de flyter i olika temperaturer. Jag tycker att den termometern är ganska rolig. Och sen har jag böcker och böcker och böcker och böcker och böcker och böcker och böcker. Jag gillar att läsa. Och sen har vi Fluffen. Hallå. Hej Fluffen. Håller du på att tvätta tassarna? Jag är på väg till mitt skrivbord. Här har vi en gammal telefon. Det roliga är att det är en LM Ericsson. Och förut så fanns det ju mobiltelefoner som hette Ericsson. Nu är det mera mobila system som de säljer. Nej, jag har inte bytt katt på namnen. Men man brukar säga att kärt barn har många namn. Och hon heter Fluffis, Fluffen, Flurfy. Hej gumman!
Ja, så här och här har vi en behandlingsbänk med en fantastisk utsikt. Oj, var ska du gå nu då? Ja, hon vill gå in i det här rummet. Då brukar hon ställa sig där och så jamar hon. Okej, ska du ligga här på den sängen istället? Katter. Har ni mycket böcker hemma? Vi har hur mycket böcker som helst. Jag vet inte hur många tusentals böcker jag har läst i mina dagar. Hej Kristin, välkommen! Så! Ja, ni såg ju min katt Fluffen. Flurfy. Hoppas det inte blir någon miau under liven. Nej, nu har hon gått och lagt sig. Vi har ett gästrum med en säng i. Och där får hon vara i fred. Så där är hon. Välkomna alla. Jag har missat att säga välkomna till er. Snyggaste och håret. Ja. Jag ska berätta en hemlighet. Oj, nu ska vi se. Hej Alice. Klockan är 10 i Australien i alla fall. Hallå? Hallå? Japp. Jag har en dator på så jag kan kolla ljudet. Då ska vi se vilka som är här. Alltså ni är jättemånga som är här. Det är Ravnar och Viktor och Batuhan och Gamse och Fatima och Kristin och Edik och Barbara och Vesa och Eid och Mensi och Bedrabba. Laddavan. Alltså ni är otroligt många här. Fatima, Agata och Therese och Ibrahim och Moli. Alltså fatta vad många ni är. Och Silvia, Alice, Mikita och Gaita och Melanie. Alltså wow. Ja, välkomna. Ni såg ju katten alldeles nyss. Det är ett stort problem med just min katt. Alexi är här också. Ska jag visa någonting? Vet ni vad det här är? Det här är katthår. Jag ska stänga av ljudet helt så. Vi har en fluffig katt. Hej Xiliu! Magdalena säger tack för tipset med... Ja, det här är päls. Alltså vi har en jättefluffig katt. Men när hon går ut... Hej Samantha, välkommen! Och Razia. Ja, det här är... Och Sara, hej, välkommen! Alltså det här är... Jag klipper ibland så här mycket katthår varje dag. Välkommen Beautiful. Det kanske jag ska heta också, Beautiful. Det är ju ett vackert... Alltså man blir ju glad när man hör det. Apropå glad när man hör någonting. Jo. Hej Asma. Det finns en... Ja, vad ska man kalla honom? En guru i USA som heter Tony Robbins. Och han sa så här att man kan sätta etiketter på sig själv. Så om man till exempel vill ändra hur man är, man sätter ofta etiketter på sig själv att nej, jag är en sån. Jag är en som aldrig kommer i tid. Jag är en stökig person eller jag är lat. Och då säger han att man gör allt för att uppfylla den etikett man har satt på sig själv. Så
då tyckte jag det var lite roligt. Så då bytte jag namn på mig i Thomas. Thomas är min man. Så i hans telefon så heter jag Marie underbara fru. Så varje gång jag ringer så står det Marie underbara fru ringer. Och då har ju jag satt en ny etikett på mig själv. Välkommen Lucky. Att jag är underbar. Så det är ganska roligt. Jag tror att jag har berättat i en live när jag satte en ny etikett på en hel klass. Manitoba mjöl, vetemjöl, bullarna är helt fantastiskt goda. Nej, underbara fru är inte heller ett namn, jag vet. Ja, alltså i det här håret som jag har här, eller pälsen, då blir det som liksom klumpar. Titta. Det är som en tjock klump. Och jag tror att katten får alltså fett ifrån huden. Och eftersom hon har så mycket underhår. Alltså så här väldigt ulligt hår. Fluffigt hår. Anubis heter någons katt. Är inte det en egyptisk figur? Hackar det? Jag vet inte hur ljudet låter. Ni får säga till om ljudet blir sämre. Men det spelar ingen roll om jag kammar katten varje dag, så blir det ändå stora klumpar i pälsen. Det blir som man har tovat pälsen. Och det är väldigt obehagligt för katten. Så därför klipper jag henne. Ja, jag ska försöka sitta still. Det kanske är den här som mikrofonen som gör att det klipper. Att det blir högre ljud ibland. Jag får försöka sitta still. Ja, varje dag nästan. Jag brukar säga snart finns det ingen katt kvar. Välkommen Emily. Jag vet inte om man kan göra någonting med katthår. Ingen aning. Ja. Sen har jag... Ja, våran katt har aldrig spottat ut. Vi har aldrig sett Fluffis göra en sån här... Ja, när hon kräks upp hårbollar. Att jag är för nära mikrofonen. Jag kan sätta mikrofonen lite längre ner. Jag ska se. Vi har ljudexperten Viktor här. Jag sätter den där. Då sitter den lite längre ner. Tack för tipset. Ja, om ni undrar vad jag har på mig idag. Så har jag på mig. Först har jag här är ett underställ. Det är sånt som är bra att ha nära huden. Det blir varmt. Välkommen Inga-Maria och allihopa. Och det här är också ullfrotté. Jag ska visa varför jag har det. Här har jag min termometer. Ni ser, jag vet inte om det syns. Jo, där. Nu är det ändå 17 grader här inne. I mitt arbetsrum, där jag sitter och jobbar, är det kallaste rummet i hela huset. Så jag brukar ofta ha en värmeflaska bakom ryggen. Eller så sätter jag på mig ullfrottékläder så att det blir varmt. Men idag ska jag hämta ett litet element. Ett litet oljeelement. Ja, vad bra Viktor. Att nu klipper ljudet mycket mindre. Jag ska ha den här nere. Bra. Ja, ni tycker att jag ska byta rum. Men det är här jag har alla mina saker. Ni ser.
Jag älskar mitt arbetsrum. Så att välkommen Adesta, vad roligt att du har YouTube nu. Att du kan koppla upp dig. Jo, så att det gör ingenting om det är kallt här inne. Men nu ska jag hämta ett litet värmeelement. Jag skulle behöva värma upp huset till 25 grader för att det skulle bli varmt här, tror jag. Det här är liksom rummet som är längst ut i hörnet och högst upp. Och här när det blåser ute så blir det ännu kallare för att det läcker väl lite grann vid fönstret eller något sånt. Men idag ska jag ha ett litet värmeelement. Har du bett vaktmästaren att han ska kolla upp elementet? Ja, jag är vaktmästaren i mitt hus. Det är jag som fixar allt. Jag har alltså det går att fixa så att termostaten på elementet funkar. Men ja, jag ska köpa ett litet, eller jag har ett sånt här litet oljeelement. Och då kommer det bli supervarmt här inne, nästan som en bastu. Ja, nu har jag pratat om, jaha, nej jag är inte i skolan idag, jag är hemma. Ja, ni har inget element, ni har radiatorer. Jag tror man säger element både om vattenburna element och oljeelement. Och direktverkande el brukar vi säga på de som elementen som inte har vatten i sig. Ja, jag har en syster som är psykiskt sjuk. Det har jag sagt förut. Hon heter Jeanette. Hon är 2 år äldre än mig. Och när jag var... Ja, hon fick schizofreni när hon var 18 år. Men det började mycket tidigare. Så hon var ganska... Det var mycket konstigt ända från hon var kanske 11 år. Men min syster, hon bor på ett gruppboende. Hon har varit sjuk sedan jag var... Alltså riktigt sjuk sedan jag var kanske 14-15 år. Så det är ju min verklighet. Alla har ju kanske någon i familjen som är sjuka på något sätt. Och min syster är schizofren. Ja, men jag skickar vykort till henne. Hon älskar när jag skickar vykort till henne. Och nu köpte jag frimärken igår och då var det nya frimärken. Har ni sett vilka vackra frimärken? Jag blev lite glad för att de här frimärkena påminner ju om hur det ser ut här. Alltså det är, på den här bilden så är det ett ledkryss, ett rött ledkryss. Och sen är det en kvinna tror jag som åker skidor med en pulka här bakom. Här har vi, jag vet inte vad det är för hus. Det ser ut som ett stort hotell här. På nästa frimärke så är det välkommen Cynthia och välkommen Allan och Chikori och Inga-Maria och Yvonne Kim. Ni är jättemånga. Jag kan berätta vad schizofren är för någonting. Alltså, om man är schizofren så hör man ofta röster inne i huvudet. Många blandar ihop schizofren med att man har multipla personligheter. Alltså att man är många olika personer. Och det är väldigt få som är väldigt många olika personer. Och hon hör röster och ser saker. Alltså de får som... Alltså hon hör röster som inte finns. Hon ser saker som inte finns.
Hon känner lukter och smaker som inte finns. Och de här rösterna pratar med henne hela tiden. Och det är fruktansvärt jobbigt. Alltså jag tror att schizofreni räknas som en av de värre sjukdomarna i världen faktiskt. Men jag skriver vykort till henne. Och nu var det så roligt att det var så vackra vykort. Eller frimärken. Det... nu måste jag se. Jag tror ni pratar med varandra. Det är jättebra. I chatten så kan ni prata med varandra. I Ukraina så är det fint väder. Och Barbara vet också vad det betyder att ha någon nära som har en psykisk sjukdom. Ja, så då valde jag i alla fall de här frimärkena för att jag ska kunna skriva brev till henne. Vad kostar det nu? Ja, jag vet inte vad det kostar att skicka brev. Det kanske kostar... Det står faktiskt inte på den här. Man använder ett frimärke för 50 gram, 2 frimärken för 100 gram, 3 frimärken för 250 gram och så vidare. Ja, jättefina frimärken. Ja, vad har jag mer här då? Shikuri säger att han tittar varje dag, vad roligt. Kan det vara 22 kronor? Jag vet faktiskt inte nu vad det här kostar. Jag trodde det skulle stå på. Men bara för att de inte ska behöva göra nya frimärken hela tiden. Till EU kostar det 44 kronor. Okej. Då står det bara brev här. Förut så stod det hur mycket frimärket kostade. Kanske 10 kronor eller 7 kronor eller så. Men då blev det så många frimärken. Svetlina undrar ifall det finns många turister här. Ja. Det här är Sveriges största skidort. Så alla som åker slalom. Ja men tack Cynthia. Så många som åker slalom kommer hit. Men det är väldigt dyrt. Jag tror det kostar 600 kronor. Eller 650 kronor för att åka slalom en dag i Åre. Alltså i Åre alpina system. Väldigt dyrt. Om man köper årskort så tror jag att det kostar 7-8 tusen kronor. Men om man åker varje dag då lönar det sig att köpa ett årskort. Imorgon så är jag lite orolig för att åka till Järpen. Det är ju 3,5 mil till Järpen. Vi har mycket snö här. Vi har nog 1,5 meter snö kanske. Men imorgon ska det bli plusgrader och regn här. Och vägen är ju väldigt kall. Så då blir det ett underkylt regn. Och då kan det bli glashalt på vägen. Så imorgon ska jag köra väldigt försiktigt. Men jag har dubbar på mina däck. Jag har inte dubbfria däck utan vi måste ha dubbar här uppe. Så att det blir bra fäste på isen. Ja, så imorgon ska jag köra eventuellt glashalt 3,5 mil och 3,5 mil tillbaka. I Göteborg finns det snö. ...102 tittare. Ja, det är det. Vad roligt. Ja, vad har jag mer? Jo, igår satt jag hela dagen med ekonomi. Jag och min man har ett aktiebolag tillsammans. Jag skriver böcker och han är naprapat. Och jag sköter
heter bokföringen. Så igår satt jag i... Ja, turister, har de också dubbar? Nej, alla turister har inte dubbar, vilket gör att väldigt många åker i diket. Det finns en serie på, jag tror det är på Viaplay, som heter Frusna vägar. Där finns en man som heter Kent som är bärgare. Han bärgar bilar. Och där får man se man får se olika olyckor hela tiden. Nu ska jag skriva här. Jag ska försöka få se om jag hittar en penna. Och sen så ett papper. Jag fick en fråga här. Jag ska skriva vad det heter. Här. Det var någon som frågade, vad betyder aktiebolag? Ja, aktiebolag. Man kan ha olika typer av företag i Sverige. Om man har hej Anu! Om man har ett företag så kan man ha nu försvann det, egen firma. Men då är det jag själv och mitt personnummer som är det juridiska, vad ska man säga, juridiska personen. Enskild firma heter det. Tack. Om man har enskild firma så är det att, då är man själv den juridiska personen. Men om man har aktiebolag, då är aktiebolaget den juridiska personen. Så om aktiebolaget inte går något bra, då blir inte jag personligt drabbad med mitt personnummer. Så att vi har ett aktiebolag. Jag vet inte hur mycket det kostar nu att göra ett aktiebolag. Det kanske bara kostar 25 000 kronor. När jag startade 2009 så kostade det 100 000 kronor. Ja, nu är det 25 000. Men för oss kostade det 100 000 kronor. Det var väldigt mycket pengar då. Men det var länge sedan. Det är 26 år sedan som vi startade vårt aktiebolag. Eller, nu säger jag fel. Vi startade, det är ungefär 16 år sedan som vi startade vårt aktiebolag. Och jag sköter ekonomin. Inte helt, för jag kan inte göra bokslut, heter det. När man gör det där sista, när året är klart. Men jag lägger in alla verifikationer. Och igår... Jo, en bärgare är samma sak som bärgningsbil. Bärgare, då... Det är väl talspråk. Men igår satt jag och la in säkert 300-400 verifikationer. Och sen skickade jag ut fakturor. Så igår var en sån här tråkig dag. Men jag lyssnar alltid på en bok samtidigt. Då blir det lite roligare. Ja, nu ska vi se. Jag har skrivit, alltså på den här tavlan jag har här, så skriver jag saker jag måste komma ihåg. Nadesta, åker du slalom? Eller skulle du vilja åka slalom? Men på min tavla där så har jag skrivit... På min tavla har jag skrivit att jag måste ta TBE. Oj, i Schweiz kostar det nästan 250 000 att bilda ett aktiebolag. Det var mycket pengar. Ja, då är det billigare i Sverige. På min tavla så har jag skrivit sedan länge tillbaka TBE. Att jag måste ta
Jaha, Kent. Ja, nej, man säger ofta att en person är en bärgare också. Jag skriver här. Här står det TBE. Oj, vad händer om ett aktiebolag går i konkurs? Ja, alltså då bara försvinner alla tillgångar och allting som finns i aktiebolaget. Men om jag skulle vara skyldig pengar till någon, då är det inte säkert att den personen får sina pengar. Det är lite tråkigt. Om ett stort företag går i konkurs, då kan det bli många små företag som levererar varor till det stora företaget som inte får betalt. Ja, så det läser man att ett stort företag går i konkurs, så är det synd om många små företag. Ja, TBE. Jag ska ta 2025 är det dags för hela familjen att ta TBE-spruta. Jag tror att ni alla vet vad TBE är, eller? TBE, det är en sjukdom, en slags hjärnhinneinflammation som man kan få av fästingar. Och man kan vaccinera sig mot TBE. Och när man tar TBE-sprutor ska man ta ganska många första året, kanske 3 stycken. Och sen så tar man ett till ett år senare. Men sen blir det kanske... Ja, sen kanske det blir var 5:e år man ska ta. Så nu var det nog 5 år sedan som jag tog TBE-spruta. Och man säger inte aktiebolag, utan det blir aktiebolag. Det blir KTS istället. Så jag ska ta vaccin mot TBE nu snart. Jag börjar alltid live klockan 12 varje söndag. Och det har jag gjort sedan i slutet av februari. Så snart har jag hållit på ett helt år. Tvettelina håller koll på mina tittare. Nu är det 122 stycken. Ja. Om ni... aktiebolag. Alltid. Nej, det blir inte alltid T när det kommer ett I efter. Om man tänker på altitud som betyder höjd, så blir det inte det. Oj, Kristin upprepar det att ska också ta TBE i år. Man kan bli jättedålig utav fästingar. Så jag uppmanar alla ni som inte har vaccinerat er mot TBE. Välkommen Beatrice. Initiativ. Ja, det kan nog bli så när det är utländska ord. Så alla ni, ta TBE-vaccinet. Man kan bli så fruktansvärt dålig av ett sånt här litet djur om man inte är vaccinerad mot det. Så hela våran familj är i alla fall vaccinerad. Och jag tror att alla ni som bor någon annanstans, i Brasilien, vart var ni mer ifrån? Australien och i hela Europa finns det väl också fästingar med TBE. Gör inte det. Är det någon som kommer från Afrika? Sydamerika, hur är det där? Alltså, har man TBE? Alltså, har man fästingar? Ja, aktiebolag, ja, det är ett stort ansvar att ha ett företag. Det kan man säga. Ja, jag ska försöka boka tid för att ta en TBE-spruta. Sen är det lite roligt, jag plockar fram lite saker. Här har jag en kortlek och det står ça va. Och ça va betyder hur mår du på franska.
Och i den här så finns det ett kort som jag brukar använda med mina elever. Ni ser, det är 2 sådana här kortlekar. Finns det inte TBE i Ukraina? Wow! Inga fästingar. Det är ju superbra. På de här korten, sådana här kort kan man får inte TBE-vaccin i Sverige. Det är inget man får automatiskt. Utan man måste gå till hälsocentralen och säga att man vill ha vaccin mot TBE. Och det kostar. Det kanske kostar 250 kronor per spruta. Jag kommer inte riktigt ihåg. Så att på de flesta hälsocentraler så måste man betala för att få sitt TBE-vaccin. Men det är värt att betala för det. För att vissa blir så sjuka så att de dör. Och vissa får väldigt... Alltså man kan få väldigt många bieffekter utav TBE. 300 kronor säger Emelie att det kostar. Ja, så TBE-vaccin måste ni själva gå till hälsocentralen och säga att ni vill ta. Inget som kommer automatiskt. De här talkorten är ganska roliga. Sådana här talkort kan ni faktiskt göra själva om ni vill träna svenska. Och man kan prata med varandra. Om ni är flera stycken i en familj som... I Thailand finns inte TBE. Ja, jag hoppas verkligen att ni inte får de här fästingarna. Men det kanske finns massa andra konstiga parasiter. Jag vet inte. På det här kortet så står det "Tu as mal quelque part", som betyder "Har du ont någonstans? Var?" Och så ska man svara på det och prata om det. På den här står det att "Qu'est-ce que tu portes comme vêtement?" Vad har du på dig för kläder? Och så berättar man om det. Tycker du om glass? Vilken är din favoritsmak? Då ska vi se. Tycker du om sport? Vilken sport? Om ni kan hitta någonstans på Adlibris till exempel talkort på svenska, så är det faktiskt en bra idé att man drar några kort varje dag och sen pratar man om just det som står på kortet. Så talkort är väldigt bra. Man kan ju ha allvarliga ämnen också. Man kan ju läsa tidningen för dagen. Jag vet inte om det finns samma kort på svenska. Det här är... Det heter interaktionskort i franska. Så om man letar på nätet så kanske man kan hitta interaktionskort. Möjligtvis. Eller diskussionskort. Det kan nog heta lite allt möjligt. Ja. Jag ska hämta en sak, ska ni få se. Min pappa är ju 84 år snart och han har blivit dement. Så han bor på ett hem nu. Men jag hämtar olika saker. Och det här är instruktionsboken för en EUMIG 824 Sonomatic. Det är alltså en filmapparat som visar de här filmerna som man hade förr i tiden. Alltså långt innan det fanns VHS och så här. Jag vet knappt hur man öppnar en sån här. Här ser ni. Alltså ser ni? Min pappa filmade väldigt mycket. Och
jag ska försöka att förstå hur den här apparaten fungerar. Alltså den här gamla filmapparaten där man kan visa sådana här dubbel 8 och super 8. Jag vet, ja, det är nog en 16 mm filmprojektor. Och jag har projektorn står där på golvet. Och det ska bli vansinnigt roligt. På den här står inte ens vad det är för någonting. Jag menar, det här är en stor filmrulle. Det måste vara kanske en timmes film. Jag vet faktiskt inte. Så jag ska försöka att nu får jag inte ens ner den här. Aha! Jag ska försöka att göra om det här. Är det någon av er som har såna här gamla filmer kvar? Ja, de ger ifrån sig roliga ljud. Men här till exempel. Nej, man kan inte överflytta till en... Jo, man har en maskin säkert. Men jag tänkte att jag ska spela upp de här filmerna på en vit duk. Och sen ställer jag upp telefonen. Och så filmar jag med telefonen själva filmen som är på duken. Och på så sätt för jag över det. Men dubbel 8, det var den tidigare. Då var det som en lite bredare film och sen klipptes den av på mitten. Och sen kom Super 8 och det var jättemodernt. Men här har ni 2 stycken filmer som är dubbel 8. Den ena heter då Jeanette med mera. Och Jeanette, det är då min syster som jag pratade om tidigare. Och sen står det Familjen. Och det är ganska långa filmer och jag är väldigt nyfiken. Men jag måste nog först läsa den här instruktionsboken innan jag ens... Det är tur att den fanns med. Annars vet gudarna vad jag hade gjort. Här står det så här, före start. Vad ska jag göra före start? Ja, ta bort de här båda fästskruvarna och lyft bort locket. Jag hoppas att jag inte förstör någonting. Men det är många sidor för bara hur jag ska sätta igång den. Och det är helt otroligt att min pappa har kvar den här instruktionsboken. Om det är så att jag lyckas att föra över det här, då ska jag visa er när jag var jätteliten. Och det är jätteroligt. Ja, det är fina minnen. Otroligt fina minnen. Välkommen Selil. Ja. Jag har jobbat en hel vecka nu i skolan. Det blev inte en hel vecka för vi var lediga på måndagen. Och på tisdagen hade vi studiedag där det bara var lärarna. Och onsdag och torsdag var det elever. Och på fredag är ju jag ledig. Så det blev en väldigt kort vecka. Men i måndag så skjutsar jag tillbaka Jonathan till Östersund. Och det var jättejobbigt. Nu har Jonathan, min son som är 17 år, bott hemma nästan i 3 veckor. Och det har varit jättemysigt och jättetrevligt. Men nu börjar han skolan i Östersund igen och jag var tvungen att skjutsa tillbaka honom. Ja, jag saknar honom varje dag. Välkommen Mustafa. Så, ja, och i tisdags och onsdags var det storm här. Men jag tror det var storm i hela Sverige. Välkommen Selamavit.
Det har varit mycket olyckor, mycket snö. Jag tror att det är snö ända ner i Skåne nu. Är det någon som bor i Skåne som vet om det är snö där? Idag ska det vara hemskt jobbigt på Gotland. Det ska blåsa, storma och jag tror det började redan igår. Så, men när jag skjutsade Jonathan, jag skjutsade honom, då hade jag koll på klockan. För ja, i hela Sverige är det snö nu nästan och har varit blåsigt och läskigt på vägarna. Jag visste att det skulle bli riktigt dåligt väder. De sa klockan 6 på kvällen. Men det började inte förrän klockan 9 här. Men när klockan var 9, då bara knakade i hela huset. Och det blåste jättemycket. Och jag har fått köra snöslunga för att ta mig till jobbet. Godnatt Alice. Alice där är klockan snart 11. Så hon ska gå och lägga sig nu i Australien. Ja, det gäller att vara försiktig i trafiken. Jag läste att det var en buss nära Jönåker som hade åkt och vält och det var många skadade. Beatrice älskar snö. Hon bor i södra Skåne. Det var mycket blåst men inte så mycket snö. Ja, vi har mycket snö här. 1,5 meter. Man säger att man ska ta bort julsakerna vid 13-dag knut. Eller vad säger man? Vid 13-dagen ungefär. Vi sätter upp våran julgran på julafton. Vi ses nästa vecka, Alice. Vi sätter upp våran julgran på julafton. Ja, i Halmstad har det också snöat. Ja. Så därför, min man fyller år den 22 januari. Och han vill ha kvar julgranen till den 22 januari. Och då har vi ju haft, eftersom vi inte har någon julgran i hela december förutom på julafton. Så har vi julgran lika länge som alla andra. Men ända till den 22 januari. För det hade han när han var liten. Och det vill han ha. Jag håller på att bli galen. Om det blir barr överallt, om julgranen barrar, så brukar jag säga att nej, vi tar bort den. I södra Finland är det varm vinter. Men kanske blåsigt. Ja, ska se. Jag har med mig, jag har kaffe. Jag kanske, eftersom det är språkfika så kanske ingen snö i Trelleborg. Jag har bara varit i Trelleborg när jag tar färjan över till Tyskland. När jag ska till Frankrike någon gång så har jag åkt färja mellan Trelleborg och Travemünde. Barbara har haft en plastgran, en syntetisk gran. Vi har så mycket granar här bak. Så vi behöver bara gå ut och hugga en gran på våran egen tomt. Ja, vad ska jag prata om sen då? Jo, jag måste rekommendera en bok och en blogg. Om ni söker på det här namnet så kommer ni in på i Sverige, jag vet att det finns olika företag som digitaliserar gamla smalfilmer. Men det var 2 kvinnor som började en blogg. De började skriva om mat. Och det har blivit 3 böcker till slut. Den bloggen blev jättestor. Och den heter Food Pharmacy. Och jag tycker boken är så otroligt vacker. Det är
fantastiska bilder i den här boken. Man blir glad av att läsa den. Det är väldigt vackra bilder. Food Pharmacy. I Polen har man också gjort det. Man ska behålla julgranen till slutet av februari. Hjälp. Ja. Den här handlar i alla fall om att man ska bli friskare. En berättelse om tarmfloror, goda bakterier, forskning, antiinflammatorisk mat. Och de skriver på ett väldigt roligt sätt. Så det är de två som har den här bloggen. Det var de två som började. Man ser en tecknad bild på dem. Och jag har läst den här ganska mycket. Jag tycker den är rolig att läsa. Det går att lyssna på den på Storytel om ni har det också. Ni kan säkert köpa den begagnat. Om ni går in i någon bokhandel, någon antikvariat kanske den finns. Och det finns mycket recept och det finns mycket ordinationer. Och det här är första boken. Och sen så är det här andra boken som heter Food Pharmacy kokboken. Där det finns massor med recept. Och sen så finns det den här som heter Näringsjägarna. Och allihopa är riktigt bra. Jag följer dig från Tunisien, mitt hemland, men är av spanskt Tunisien. Kanske pratar franska, peut-être tu parles français, je sais pas. De här böckerna är i alla fall väldigt bra. Och jag har ju opererat bort 25 centimeter av min tjocktarm. För den blev så inflammerad så det är därför jag är alltid intresserad utav bra saker för tarmen. Och då brukar jag hitta böcker som handlar om det. Och inte i någon av de här böckerna, men jag läste en artikel att just nu får väldigt många under 40 tarmcancer och det har tjocktarmscancer och det är något nytt. Och då säger de att de tror att det är för att vi äter för lite, alltså olika saker. För att tarmen behöver jättemycket olika saker för att alla bra tarmbakterier ska frodas i våra tjocktarmar. Och då var det en som skrev att Beatrice blev raw food vegan i 14 år och blev frisk. Ja, alltså tarmen är väldigt viktig. Och om ni börjar med den här första boken så står det väldigt mycket saker i den. Och då bestämde jag mig för att jag ska försöka äta så många olika saker som möjligt på en vecka. Och de rekommenderade att man skulle äta 200 olika saker minst per vecka. Jag är fransklärare, Mensi, så jag har skrivit 10 böcker i franska för gymnasiet. Och ibland på morgonen när jag ska dricka juice, då tar jag lite äppeljuice, lite ingefärsshot i det och sen så kan jag ta apelsinjuice. Så att jag brukar göra väldigt många olika juicar. Då får jag i mig 3 produkter. Och sen när jag ska göra filmjölk, alltså om jag ska äta yoghurt, då kan jag ta 3 olika yoghurtar och hälla och blanda. Och sen har jag gjort en müsli med massor med saker i. Hur mycket saker som helst i. Så att redan på frukosten ibland så kommer jag upp i 60-70 olika produkter. I min müsli så har jag lite kanel, lite mynta, lite kardemumma, lite chili. Alltså jag har i olika kryddor i müslin för då blir det ju olika produkter. Och sen så kan man ha i alla möjliga solrosfrön, chiafrön och sen så får man i sig väldigt mycket. Och det tycker tarmarna om.
Och i den här så finns det en jätteläskig grej som man ska äta på morgnarna. Eller dricka på morgnarna. Jag ska se om jag hittar den. Det är... Alltså, den här drack vi. Ja, jag äter väldigt hälsosamma frukostar ibland. Men i den här boken så finns det att... Ni får väl pausa sen och läsa det här. Det är Food Pharmacys välkomstshot. Och 1 deciliter valfri juice. 1 matsked malen gurkmeja. 1/2 tesked malen svartpeppar. 1 tesked malen kanel. 1 gnutta malen kryddnejlika. 1 matsked äppelcidervinäger. 1 matsked olivolja och 1 matsked pressad citron. Och så ser den ut så där ungefär. Den smakar väldigt mycket och väldigt starkt och kanske inte jättegott. Men den sätter fart på kroppen. Så ja, den här, det finns många roliga recept i den här som är, och jag tycker den är så vacker, själva boken. Den är vackra teckningar. Det är inte så mycket text på varje sida. Ni ser att texten, det är långa marginaler. Och sen är den väldigt nyttig. Ja, jag är editor, läromedelsförfattare. Och skrivit 10 böcker. Här har jag 4 utav dem. Hela MEWI har jag skrivit. MEWI 1, 2, 3, 4. Och det här är, nu ska vi se, senaste boken som har kommit ut. Här ser ni att det står, jag vet inte om det syns, men det står i alla fall Marie Rödemark på den här boken. Eskalad. Ja, nu börjar det. Ja, den har superingredienser. Men om ni söker på Food Pharmacy så finns det jättemycket gratis på nätet. Man behöver inte köpa boken. Utan de gjorde boken utav alla sina blogginlägg. Så i stort sett finns hela den här boken på deras blogg som heter Food Pharmacy. Ja. Om ni vill både lära er svenska och äta nyttigare så rekommenderar jag verkligen det. Och sen att försöka börja skriva upp hur många produkter får jag i mig per vecka. Tänk om det bara är 20. Då är det lite. Ja, jag är lite kreativ. Det bara är så. Ja. Nu börjar det lida mot sitt slut, brukar man säga. Jag hade flera saker som jag skulle visa, men jag hann inte. Vi får ta det nästa gång. Jag stryker över med gult det som jag hinner med. Är det inte för starkt? Jo, alltså så mycket svartpeppar gör ju att det blir väldigt, väldigt starkt. Men jag hann med nästan allting. Ser ni? Tack så fantastiskt mycket för att ni är med mig. Jag älskar att ni vill lära er svenska och att ni vill vara som på en fika med mig. Det bästa sättet... Ja, jag är väldigt kreativ. Jag gör väldigt mycket saker. Ja, vi hoppade från ämne till ämne som en pingpongmatch. Och det är det man gör på en språkfika. Eller när man fikar så pratar man om allt möjligt. Sånt som har hänt. Sånt som ska hända. Ja, mina böcker finns nog på vissa bibliotek i Sverige. Eller också så kan man beställa dem.
Men klockan 12 varje söndag så har jag språkfika. Vi pratar om allt möjligt. Jag försöker läsa vad ni skriver där. Och prata om lite olika saker. Och fantastiskt att ni är med. Tack så fantastiskt mycket för den här söndagen. Om en timme ungefär så finns det undertexter på svenska. Och ikväll så finns det undertexter på fler språk. Heimrik, Anu, hej då. Och Selamvit och Ravnar och Moli. Tack. Estella. Casarini, du måste vara italienska. Jag håller på hela tiden. Jag ska visa här. Det här är mitt projekt Adesso si. Jag håller på att lära mig italienska. Så jag lyssnar och härmar och lyssnar. Ja, ni har inte talat så mycket. Men att ni har lyssnat. Mensi och Barbara. Jag kanske ska börja. Ja, men tack för Silvia för att du tittar. Heimrik kan lära mig italienska kanske. Jag håller på med lezione uno. Alla lär vi oss olika språk. Heimrik, I speak fluent Italian. Snart. Om 5 år ska jag prata flytande italienska. Hej då! Adesso si, bra, eller hur? Certo. Vi ses nästa söndag klockan 12 och snart finns det undertexter. Och ni är helt fantastiska. Piacere Marie sono tardi oggi. Det fattar ingenting. Piacere Marie sono tardi oggi. Nej. Jag får återkomma. Hej då alla fina. Jag får kolla i chatten och se. Ja, men jag har en kompis som har hus i Italien. Och när jag blir pensionär ska jag bo där. Och då måste jag prata italienska. Hej då!